Nej. Där ja. Det var ju inget bra alls. Kom igen! Bra! Bra, vänster! Bra! Bra, killar! Kom igen, vänster! Det är bra, killar! Bra! Framåt! Bra! Framåt! Det är bra! Kom igen! Framåt! Framåt! Ja, kom igen! Kom igen nu då! Bra! Bra, killar! Framåt! Bra! Kom igen! Oh, de springer i spåret! Bra! Kom igen nu! Framåt! Kom igen då! Kom igen! Framåt! Framåt, killar! Framåt då! Kom igen! Bra! Bra, killar! Kom igen! Pirat ska bajsanka! Tar du det? Ja.